Det räknas från förvarning klockan, lyssnar, 11.57. Det är nu det. I år sätter dit alltså. Och se om Lundarnäs dyker upp. De har ju missat i sig några minuter där i början på något om kvartalet. Så det kan kanske dröja 2 minuter till innan Lundarnäs stämtar. Vid förvarningen. Men han är hur som helst på väg mot seger i O-ringens juniortal i H21-klassen. Heja farfar! Här kommer färgetröjan också. Han springer sig. Är på väg in i korvan där borta på väg mot seger. Och Gustav Bergman släpper nu förvarningen på väg mot en enormt bra andra plats i år 21 i klassen. In i Team Sportiga bollen. Now into the Team Sportiga lane. The winner in men 70 short hand morning. Datum från Delin. Asia, congratulations. Grattis till den. Det var Björn bara, va? Ja visst, ja. Jag vet inte när han kommer. Och om en stund alltså ner till den sista kontrollen har vi Gustav Bergman från Okoravinen. Så där är det bästa svenska O-ringen. Det är riktigt bra, Gustav. Ja. Som andra års senior. Precis. Den har verkligen visat god form under den här O-ringveckan i Halland. Ja, vi ser om sig Gustav här och passerar ner. Det borde komma alldeles strax då. Eller om han kanske har passerat redan. Jag tror inte det. Det borde han väl komma. Ja, där kanske. Ja, här kommer han. Där kommer. På vägen till sista kontrollen då, Gustav Bergman från OK Ravinen tillsammans med många andra. Kolla! Han är nummer ett. Ja. Han ligger ett där ju. Och D15-klassen då. Det vet man ju inte om han kommer in som etta. Ja, HP. Ännu ingen som har stämplat vid sista kontrollen. Gabriella Svansson hade en klar ledning på 9.09 före Marie och Lausen. Bergman då fram till den sista kontrollen på mot den andra plats i H21-klassen, samtidigt som första radion i D21 också ett faktum. Där stämplade nu en löpare. Tobel Sandersson. Får vi se, hur stort är avståndet neråt? Vi vet att han är Rättgina och Helena Jansson jagar annars bakom. Får alldeles sagt fakta. Och nu, sköna applåder också för Gustav Bergman, OK Ravinen. Bäst i svensk i H21-klassen blir alltså tvåa efter den suveräne norrmannen Olav Lundarnäs. Och Gustav Bergman blir O-ringen vecka här för Gustav. Och håller avståndet väldigt bra till Olav idag. Så vi bjöd in Gustav lite grann när vi missade bottenkontrollen. Men sen har han tryckt på igen Olav Lundarnäs. Men mycket bra! In i ISC-fonden här alltså. Gustav Bergman från OK-Ravinen. Riktigt bra, Gustav! Mm. Det är då två alltså i H21 elitklassen. Mycket bra, Gustav. Här kommer jag. Snabb. Härligt jobbat. Här är vilken fart han har. Och vi se då. Vad har vi för marginal? Vad står det? Ja, vi kan börja med Gustav när det är tiden. Gustav, du kom in som tvåa. Grattis. Det var fantastiskt. Ja, tack så mycket. Olav Lundarnäs öppnade upp det för dig. Han missade fullständigt. Ja, jag missade också mycket. Ja, han hade inte alls kroppen idag. Jag kände redan i början att det här blir så som tredje plats. Jag försöker försvara min andra plats. Så jag var riktigt, riktigt trött hela vägen. Då måste du säga, det är skönt att komma in som tvåa. Ja, absolut. Ja. Varje knak så har jag kollat bakåt och sådär. Nu kommer Sören. Men när han inte gjort det så känns det bra. Kan du vara nöjd med veckan? Ja, absolut. Jag är nöjd. Vad händer framöver nu? Närmaste dagarna? Ja, jag ska hem och bila lite grann. Sen ska jag åka iväg till Österrike och springa Euromeeting om en och en halv vecka. Så. Österrike. Det är full fart. Lycka till. Ja, tack så mycket. Heja Fili! Ja, Gustav Bergman alltså fin tvåa i H21-klassen. Vi såg också Tracki där i kamp om tretappen just nu som det ser ut. Mellan Olle Boström och Filip Dahlgren faktiskt. Ja, intressant. Det är väldigt inte långt borta. Nu kommer Björn. Nej, samtidigt som också som det blir lite förbi Orion-dressen. Och då börjar det Björn Linnersjö. Och då är det klassen H70 vi ska kolla på. Alldeles strax då in i Torkfållan. Som segrar i H70. Här har han det vitt. I Orion-dressen och den rödvita kepsen. Svea skokepsen var det väl för övrigt. Ja, H70 på gång. Och inte långt borta innan vi har D15. Heja Björn! Heja Björn! Heja Björn!
mål då i Tork Gullbergs Follan. Björn Lillesjö från Orion. Grattis säger vi till Björn.